Han skriver om en spelmans jordaffärd. Men jag vet både Gunnar Turesson som jag fick träffa och Gunde var inte så säkra på det. För att Gunnar sa ja, de säger det uppe i Dalarna där, sa Gunde, eller Gunnar. Och Gunnar Johansson han sa och släppte till mig att jag tror nog inte det, för han har tagit namn från så många andra håll. Däremot är det sant att de bar längs med Per Kisten och skogen och ådde på en båt över sjön och sådär. När han dog 1907. Och jag ska spela en bit efter Leismepär nu som jag lärt mig av en gammal farbror som heter Olle Karlsson uppifrån Vemmen. En virkesmätare. Och han hade lärt sig att ta för sig, för han hade spelat med Leismepär när han var pojk. Och när Olle var riktigt liten så var ju Leismepär där hemma i stugan där i Vemmen där då. Det är en polska till Leismepär då som jag ska ta. Och den kan jag säga, den spelades inte åt de många. Det är Lennart och jag som spelar den där biten. Den är uppe ifrån hemmen.